Daniel, Marcus! Kom och kolla! Men hur funkar det där? Det där var magi. Eller är det magi? Idag ska vi lära oss om hur man får en penna att röra sig utan att röra vid pennan. Idag ska vi lära oss att trolla. Häng med! Nu laddar vi ballongerna och fångar upp elektroner från tomteluva och hår. Elektroner är negativt laddade och det gör att vår ballong också blir negativt laddad. Och vad gör då detta? Jo, anledningen till att vi vill ladda ballongen är för att magin som får penseln att röra på sig kallas för statisk elektricitet. Statisk elektricitet gör ju alltså då att ballongen som är negativa laddad med sina elektroner kan få penseln att röra på sig. När den nu negativt laddade ballongen närmar sig penseln så får den elektronerna att röra sig från den här änden till den här änden av penseln. Den här änden är alltså nu mer positivt laddad än denna. Även med att olika laddningar attraherar varandra gör det i sin tur att när ballongen närmar sig penseln så följer penseln med oss. Och det är det som gör det magiska tricket med penseln att det fungerar. Och det här kallas alltså för statisk elektricitet. Detta kan man även testa på andra saker. Som ni ser här kan man testa detta mot till exempel vattenstråle. Experimentera fritt som ni vill där hemma. Skicka gärna även era experiment till oss här. Dela alltså gärna era bilder på Facebook för oss. Det gör du genom att skriva hashtaggen LTHs julkalender eller genom att tagga vår Facebook-sida LTHs julkalender i din bild. Och det är så man skapar magi. Tack för idag, vi ses imorgon. Hej då! Hej då!